Många svenska storbolag spås gå mot ordentliga vinstökningar jämfört med i fjol. Och det kan innebära även höjda utdelningar nästa år. Men vilka utdelningsaktier ska man egentligen välja om man tittar framåt? Det ska vi prata om i dagens EFN-marknad. Välkomna. Vi ska också säga välkommen till dagens gäster. Det är Jonas Olavi, allokeringschef på Alfcot, och Lasse Lundgren, förvaltare på Aktieansvar. Välkommen hit. Tackar. Tack. Ja, hörni, idag ska vi blicka lite framåt och titta på köpvärda utdelningsbolag inför nästa år. Rapportsäsongen för det tredje kvartalet har ju smugit igång redan. Hur ser det ut för de svenska storbolagen generellt? Ja, det är väl ganska starkt. Det tror jag vi kan vara överens om. Vi har på något sätt gått och väntat på en lågkonjunktur som egentligen inte har hänt. Utan tvärtom har marginalerna varit rekordstarka. Så det lär ju bli ganska bra resultat om jag bara får gissa. Mm. Ja, men jag håller med. Det kommer vara en bra rapportering. Men det marknaden kommer gå på det är ju framtidsutsikterna. Så levererar man inte utsiktshöjningar så kan man ändå drabbas negativt på börsen trots att man då kanske slår förväntningarna i reda siffror. Då. Ja. Så det blir väldigt spännande. Det var lite den tendensen under senaste kvartalet faktiskt. Men hur kommer det sig att så många svenska storbolag liksom går så pass bra nu jämfört med i fjol? Ja, men mycket handlar ju om att leveransstörningen har försvunnit. Du kan ju leverera datachip till dina lastbilar och få ut dem på marknaden. Så att det har varit en liten catch-up-effekt som de har gynnats av. Sen i Sverige så har vi ju storbanker som dominerar mycket av platsen i index. Och de ser vi ju går väldigt bra i den här räntemiljön. Samtidigt som vi inte har fått en ordentlig lågkonjunktur på halsen. Det vill säga folk betalar fortfarande sina lån och så vidare. Mm. Ja, vi har ju, insatspriserna har ju fallit enormt egentligen för bolagen. Och den här gången så har de varit väldigt snabba med prisökningar. Vi har sett enorma prisökningar de sista två åren. Så man håller kvar. Och så, ja, prisökningar möter lägre insatspriser här. Så det blir ett bra resultat. Just det. Och ökade vinster blir också ökade utdelningar nästa år i reda kronor. Förhoppningsvis. Ja, det är många som kommer ha det, antar jag. Ja, absolut. Jag tror inte det är så många som kommer att darra på manschetten nu. Utan det blir ju först när vi verkligen ser om det blir en ordentlig recession. Men om vi ser det, då kommer centralbankspolitikerna och de folkvalda också se det. Så då kommer Riksbanken och regeringen hjälpa till. Mm. Och det är många bolag och sektorer som egentligen inte har belånat sig speciellt högt. Utan man ligger med nettokassor i vissa fall. Så att... Pengarna måste ut på något sätt nästan. Just det. Ska vi ta och titta på några exempel här då som bolag helt enkelt som spås höja utdelningen rejält i kronor ska vi säga nästa år. Det är kasinobolaget Evolution, klimathanteringsbolaget Munters, värmeteknikbolaget Nibe och lastbilskoncernen Traton. Men mycket talar ju även för att de fyra svenska storbankerna kommer med ordentliga utdelningar under 2024. Vad säger ni om de här bolagen? Jag skulle säga att utdelningsandelen är inte jättehög i några av de här bolagen, även om de kanske höjer från förra året. Jag tänker på Munters, Nibe, eftersom kurserna är så pass uppdrivna. Traton och Evolution är lite en annan verksamhet. Bankerna som sagt, de kommer att leverera fint här. De ska ut med vinsterna till aktieägarna helt enkelt, som tack för lånet, för att de får lov att fortsätta existera såklart. Så att det, jag tycker det ser bra ut, men min devis, man ska välja bolag som man gillar och så helst ska man återinvestera utdelningarna för pengarna som då på börsen. De ska ju fortsätta jobba på börsen. Då. Just det. Och vi ska kolla på några bolag som ni gillar också alldeles strax. Här. Men Lasse, vad säger du om de här? Ja, men det är precis som vi sa. Här. Bankerna har ju enormt mycket pengar. De har ju sparat egentligen i flera år och kraven har höjts allt eftersom. Det har varit lite olika saker. Det har varit covid, det har varit kriget. Nu är det någon form av fastighetskris som alla pratar om som egentligen inte syns. Så att man har ju i princip nått taket för hur mycket pengar man kan ha. Även banken, konstigt nog. Så att de här pengarna måste ju gå ut. Det drabbar ju också nyckeltalen när man har för mycket pengar alltså på balansräkning. Man får ju lägre avkastning på kapital helt enkelt. Mm. Även verkstadsjättar som Alfa Laval, Epiroc, Atlas Copco och Sandvik har ju haft fin vinst hittills i år och kan därmed också dela ut en hel del pengar nästa år. Så är det. Och det här är ju en grupp bolag vars verksamheter har klarat sig väldigt bra. Senaste rapporteringen från
tar ett i raden här då. Sandvik pratar ju fortfarande om en god konjunktur för deras verksamheter, och det har de övriga också gjort. Atlas har väl ett av fyra affärsområden som där man har tillfälligt lite lägre efterfrågan, men det är ju sånt som marknaden ser igenom då. Så att det här är ju stabila utdelare som verkligen, om det verkligen krisar, skulle kanske kunna överväga och liksom lämna samma eller till och med lite lägre. Men det ses ju som en defensiv åtgärd och inte någonting som aktiemarknaden gillar när man då sänker, om man då som marknaden då bedömer det, inte behöver göra det. Mm. Sen är det ju så också att vi har ju sett en stor lager uppbyggnad inför pandemin, kriget och allt det här som nu håller på att avvecklas, vilket en lageravveckling leder alltid till bra kassaflöden, vilket kommer att gynna de här bolagen också naturligtvis, och utdelningsmöjligheterna. Men det är en sak att investera i de bolag som man tror kommer att ha högst utdelning nästa år. För sånt kan ju, som du var inne på Jonas, påverkas av extrautdelningar då, eller att aktiekursen sjunker så pass mycket att direktavkastningen helt enkelt blir väldigt hög. Men det är en annan sak då att investera i bolag som man faktiskt tror på för det kommande året. Och kanske lite mer långsiktigt även, vilket också är nog mer intressant för en utdelningsinvesterare till exempel. Och vi är därför bättre att plocka fram 5 stycken utdelningsaktier vardera som ni tror på inför nästa år. Vi kan börja med Lasses lista här. Hur har du tänkt? Ja, jag hade tänkt så att det är en generös tolkning av storbolag här, ska jag säga. Jag tittade på Stockholm Benchmark Index och tog det som någon form av mått för hur stora bolagen får vara. Och sen så måste man dela ut åtminstone 4,5%. Det var lite så jag tänkte. Och att utdelningen på något sätt ska vara hållbar och inte någon form av engångsutdelning faktiskt. Det var så jag tänkte när jag tittade på det och valde ut det här. Vi kan väl ta och zooma in på några av bolagen och titta lite närmare då. Låt oss börja med Afri. Absolut. Vad är det för bolag och varför har du valt dem? Afri är ju konsultbolaget. Gamla ångpanneföreningen, OF, som det fortfarande heter när man nästan tänker på det. De har inte fått någon större kärlek av vare sig marknaden eller analytiker på slutet. Det är en teknisk konsult helt enkelt som jobbar inom en mängd olika områden. På pappret så borde man ju tjäna väldigt mycket på det här gröna omställningen, investeringsprogram i Sverige. Och affären är ju väldigt bra. Men de har haft problem med marginalutvecklingen de sista åren. Och det är framförallt affärsområdet infrastructure då. Deras mål totalt sett för hela koncernen är 10% EBITDA-marginal. Man ligger strax under 8 nu. Marknaden trodde väl i Q1-rapporten att den skulle komma tillbaka, men det var inte så. Utan det såg vi i Q2-rapporten. Nu har den kommit ner. Jag tror att det finns potential här. Den här handlas ju på P10. Trots att vi har, om man tycker, då, nedpressade vinster. Skulle man nå 10% marginal så är det betydligt billigare då. Vad pratar vi för direktavkastning nästa år ungefär? Ungefär 4,8%. Det kan bli högre då. Men som sagt, aktien är väldigt nedpressad nu. Och man delar fortfarande inte ut liksom mer än man kan dela ut. Man kommer att tjäna kanske... Där tvistar de lärde, men 10-12 kronor kanske. Och delar ut 5-6 kronor. Och den kan höjas framöver. Så att det är det här läget. Jag tycker att den har fått egentligen för mycket stryk helt enkelt. Så att den borde komma tillbaka till någon lite högre nivå. Vi går vidare. Du har valt Handelsbanken. Vad tror du att de kan dela ut nästa år? Vi var inne på banken här nyss. Men... Absolut. Handelsbanken delade ut 8 kronor förra året. Man skulle kunna dela ut mycket, mycket mer, som vi kommer att se på alla banker. Alla svenska banker kan egentligen dela ut väldigt mycket pengar. Och hela poängen här är att bankerna har redan tillräckligt mycket kapital, till och med mer än vad man ska ha och mer än vad myndigheterna kräver naturligtvis. Så att man skulle kunna dela ut 100% av vinsten. Nu gör man ju inte det. Att jag har valt Handelsbanken just det för att den värderas lägst på Pricebook, under eget kapital, 0,9 ungefär. Och det beror på att marknaden har varit rädd för fastighetsexponeringen, som jag tror är överdriven. Jag tror att det här kommer med tiden visa sig att det inte blir så stora kreditförluster här i alla fall. Och då är det här ett bra läge för just Handelsbanken. Vad säger du, Jonas? Ja, jag har en annan favoritbank, men jag köper delvis argumentet också. Så att, och jag menar, egentligen kan man välja vilken som helst och skalpa ut delning, för att de levererar ju väldigt generöst då, jämfört med börssnittet. Då. Just det. Ja, Lasse, du valde ju faktiskt en till bank, nätmäklaren Nordnet. Absolut, och det var väl lite för att inte bara välja de svenska storbankerna, utan man får göra en barbell här med den lägst värderade och de som är lite högre värderade kanske då. Men samma sak gäller lite grann här då, att
att många av de här finansiella instituten, framförallt Nordnet, Avanza och bankerna, de har ju tillräckligt med kapital i sin verksamhet. De uppfyller alla regulatoriska krav, så att de behöver inte samla på sig mer. Det ger ju möjlighet att dela ut ganska mycket faktiskt. Så de kommer ju förmodligen höja utdelningen ganska rejält, till 7 kronor någonting. Man kommer att ligga på 4, nästan 5% i direktavkastning. Och förutom det så är det här ändå en business som jag tror på kan växa framöver. De har ju växt kraftigt. De tar ju marknadsandelar från storbankerna. Ja, inte minst under pandemin så gick de väldigt bra. Vad ser du framåt och varför skulle de växa vidare här? Ja, Nordnet finns ju lite fler länder då än Avanza till exempel. Så det är just därför jag har valt Nordnet. Och alla länder är inte lika, har lika stor erfarenhet av aktiehandel som vi i Sverige. Vi är ju ett aktiefolk till exempel. Och det här tror jag man kan växa i flera år framöver faktiskt och ta marknadsandelar. Sen är det inte just aktiehandeln som är deras... Man pratar väldigt mycket om det, men mycket av deras intäkter är faktiskt räntenetto också. Och de tjänar precis som bankerna på att räntan har stigit. Just det. Vad tror du om nätmäklarna, Jonas? Jag ser dem som relativt små och flera av de här bolagen i Lasses utdelningsförslag är ju relativt små bolag. Jag är inte så mycket inne och sonderar där faktiskt, så att jag undviker dem och överväger inte att investera i dem för närvarande. Jag handlar ju mer momentum än värde så att säga när jag tittar på aktier. Vi kan ju ta och titta då på ditt val av utdelningsaktier. Här ser vi den listan. Berätta, hur har du tänkt? Det är primärt bankerna. Och Danske Bank har ju kommit in i värmen igen och levererar ju ståtlig utdelning som de övriga gör också för lite exponering. Nordea finns i alla länderna, stabilaste banken. Och Swedbank tycker jag har gjort ett väldigt bra jobb på att lyfta aktieaffären ut mot folket. Man är starkare, allt starkare på prep banking. Och det är inte någonting som är den allmänna perceptionen. Så att jag tycker de får en lite plus i kanten för att de har levererat banking på ett bra sätt. Då. Hur mycket av de här granskningarna och det här blåsvärdet som Swedbank har varit i de senaste åren hänger kvar? Ja, men det är bara ut också. Och det verkar inte som om det blir så mycket värre än så här. Då. Så att de seglar igenom och ut ur det här. Då. Så det är ju gamla synder som både Danske Bank och Swedbank har kanske inte gjort så bra tidigare. Men det har de lagt bakom sig, får vi verkligen hoppas. Då. Telenor och Volvo. Telenor, ja, en av de operatörer som jag tror kan leverera stabilast utveckling. Jag är inte speciellt attraherad av Telia, utan ser Telenor med sin väsentligt större bas av kunder. De har ju även verksamhet i utvecklingsländerna förutom Norden då, och väl en bra bit över 150 miljoner abonnenter. Så det är en helt annan dimension än till exempel då Telia, och har ett väldigt väldigt stabilt kassaflöde då. Volvo är överkapitaliserad, man hackar alltid på dem att de ska göra extra utdelningar och ibland faller de till föga och gör det också. Och så finns det lite M&A-tankar i den verksamheten också. Förvisso då en cyklisk verksamhet, men jag tänkte de här bolagen är valda för att jag bedömer att de har lite lägre risk kontra många av de lite mindre bolagen som är känsligare för ett högre ränteläge. För Volvo skulle det vara positivt då, eftersom de har nettokassa. Kan de placera det på banken och få lite extra betalt då? Just det. Ska vi ta och zooma in lite på några, du har ju varit inne på dem redan här, men vi kollar på Nordea här till att börja med. Kan du säga något mer om den banken? Det är stabiliteten. Den handlas ju lite högre än till exempel Handelsbanken där, och gör det på goda meriter. Man har kommit till rätta med kostnadsbilden. Möjligen kan kostnaderna stiga på grund av inflationen, men jag tror att de kan möta det med en god intäktsutveckling. Det kanske inte är någon jättestark trigger, men det var inte det som var tanken när jag valde de här, utan det ska leverera bra och det ska inte göra en förskräckt när väl utdelningen har avskilts. Volvo, som sagt, de har nettokassa, cyklisk verksamhet, men det här är det bolaget bland lastvagnstillverkarna som kommer leda den här omställningen med ellastbilar. Då. Det kommer inte vara Tesla, utan det är den här typen av volymspelare som betyder någonting för omställningen, elektrifieringen. Då. Just det. Så att det här är, jag tycker, är hyperintressant. Och som sagt, Telenor där då, som faktiskt ligger i någon typ av stigande trend här, vilket ju inte är så vanligt bland teleoperatörerna. Då. Så levererar man dessutom utdelningar på de här nivåerna, så tycker jag att det förtjänar en chansning.
under ett år som jag tror 2024 kommer vara ett lite skakigt konjunkturellt år. Då. Mm. Lasse, du valde faktiskt också Volvo på din lista. Det stämmer. Ja, varför tror du? Ja, Volvo, som vi sa här, Volvo är ett fantastiskt fint företag och de delar ut ganska mycket pengar redan nu och de sitter väl med 90-100 miljarder i nettokassa. Och jag tror absolut inte allt det kommer att delas ut, men det räcker att de i princip ligger kvar på förra årets utdelning för att det ska vara en väldigt bra utdelning. Mm. Och som sagt, förr eller senare så kommer väl pengarna ut här. Nu kan det bli att VC ska delas upp någon gång de närmaste åren kanske, så att det kommer att dröja innan vi vet. Men allt annat lika. Volvo hade alltså nettoskuld 2016 och nu är det 2023 och man har nästan 100 miljarder i kassan. Mm. Så att... Pengar finns. Pengar finns. Mm. Jonas, i din riktiga utdelningsportfölj så brukar du återinvestera utdelningarna. Ja. Varför gör du det? Jo, den här diskretionära aktieportföljen som jag har valt att sätta samman har 15 stycken nordiska bolag. Och kriteriet är att det ska vara en vettig verksamhet. De ska ha hyggligt goda marknadsförutsättningar för det marknadsklimat jag ser framför mig. Och det ska leverera mer i utdelning än snittet på nordiska börsen. Och det ligger på 3,5 ungefär. Då. Så att 4% klipper jag och så börjar jag titta vad jag hittar där. Då. Och det här med att återinvestera utdelning, det är ju det som är det smarta som man ska jobba med. Därför att du får ju flera aktier när du då köper för din utdelning som då ger dig ännu mer utdelning i framtiden. Och tittar man på 10 år så har du fått 77% i avkastning om du har investerat enligt ett nordiskt index. Har du återinvesterat så har du fått 135%. Då. Så vi pratar 58% skillnad där. Då. Så det är klart att det är det man ska jaga. Det är det här som Einstein sa var det åttonde underverket. Då. Så här ränta på ränta-effekten. Just det. Lasse, håller du med? Ska man återinvestera utdelningen? Ja, absolut ska man göra det. Och utdelningen är ju verkligen någonting som har kommit tillbaka, så det ligger ju i tiden. För att vi har ju haft den här perioden med funny money, som jag brukar säga, med minusräntor och allt möjligt. Innan dess då var ju utdelning nästan ett... Om man bara skulle ta en enda indikator på att det var ett bra bolag, så var det ju utdelning helt enkelt. För att det... Har du bra utdelning så har du ett bra kassaflöde, och det är där det liksom kommer ifrån. Mm. Så att vi kanske är på väg tillbaka till den perioden. Hörrni, jag tänkte att vi ska avsluta med att prata lite om konjunkturen nu och framåt. Här. För i förra veckan så kom ju nya inflationssiffror som visade att inbromsningen av inflationen inte sker lika snabbt då som många analytiker hade hoppats. Och det här ökar ju sannolikheten då att Riksbanken höjer räntan en gång till här i november. Hur ser ni på risken för det? Ja, om jag får gissa så jag gissar på att Riksbanken höjer en gång till. Och det kommer att vara den sista. Jag skulle tro det. Jag tror Fed har stannat. De har stannat här. Men jag tror också de gör sitt sista policymisstag här och höjer då. Och sen är den spiken i kistan satt då. Och det gör man för att man måste ha en distans mot ECB, annars kommer vi ha en fortsatt svag krona. Det här har gått in hos ledamöterna i direktionen så att de vet vad som står på spel också. Även om det inte är kronan per se som är det de ska ha mest koll på, för det kan de påverka väldigt lite av. Nu köper man ju tillbaka eller säljer sin valutareserv då till kanske inte stora delar, men till ändå ganska hyggliga belopp. Då. Och det är klart att det, den så att säga, katten på råttan-leken gör ju att bortåt nästa sommar kanske vi har en lite starkare krona. Då. Det är inget starkt bett, men jag tror konjunkturen kommer bli betydligt svagare än vad vi ser nu. Vi kommer säkert ha teknisk recession i Sverige. Vi får hoppas att tyskarna inte glider tillbaka in i recession eftersom det är vår viktigaste handelspartner. Men det kan ju absolut inte uteslutas. Och kommer liksom det här medvetandet eller oron för att vi kommer att ha höga räntor länge bita sig fast i konsumtionsmönster, då kommer det gå väldigt, väldigt fort. Och jag tycker redan vi ser det. Det är mycket reor, det är mycket hål i väggarna när vi är ute och tittar på köpcentrer och så vidare. Och många har det väldigt, väldigt tufft, så att de som höjer priserna nu, ja, de biter sig lite i svansen. Det kanske är det sista de gör, en del av dem, och sen så får de stänga butikerna. Det är på den nivån då, tror jag, och det kommer ju synas i BNP-siffrorna. Sen är börsen någonting annat. Den ligger 6-9 månader före. Innebär att vi handlar ju redan på eftersommarsiffror då i börsens sätt att se på det. Mm. Och då har vi passerat det här värsta, jobbigaste. Därför har vi också fått upp Riksbanken på planhalvan. Det har fått upp våra folkvalda. Och då ska de försöka rätta till
och liksom rädda konjunkturen, inte minst de folkvalda, för de vill ju bli återvalda såklart då. Så att det ligger i farans riktning att det blir ett stödår, men det kan dröja till kanske efter sommaren. Så under den tiden så ska vi ju bara övervintra och helst inte läsa de svartaste rubrikerna, utan våga tro på att det finns bra värdecase, det finns bra bolag trots allt i den här miljön då. Det finns alltid bolag som går upp trots att konjunkturen går ner. Vi har ju andra saker som händer också. Det är oroligt i Mellanöstern, vilket skulle kunna få oljepriset att rusa och kanske börsen att rasa om den konflikten eskalerar. Hur ser du på den risken? Ja, kan krisen eskalera? Absolut. Kommer oljepriset att rusa? Inte som det ser ut just nu. Skulle Iran dras in i konflikten så kommer oljepriset att rusa. Och det kommer naturligtvis att betyda en del. Men jag tror att alltså den effekt du får på KPI här, att energipriserna skulle dra upp inflationen, det kommer man helt att strunta i en sån situation. Alltså det kommer inte att spela någon roll, utan Fed har höjt klart. Så att säga. Och jag tror att det här var spiken i kistan egentligen. Faktiskt. Så att, ja, man ska vara orolig om Iran dras in i konflikten, av många skäl. Ska jag säga. Och, det är klart att en olja på 120-130 kommer inte att vara jättebra på kort sikt för börsen. Så är det ju. Nej. Och om man tittar då på konjunkturläget, hur mycket kommer det att påverka utdelningsviljan just då under nästa år? Ja, jag tror i så fall måste alltså utdelningen kommer att sättas i Q4-rapporterna, så det blir i slutet på januari, början på februari. Sen ska det då hända något jättestort innan man delar ut, om man skulle dra tillbaka något sånt. Det ser jag inte. Alltså då skulle det krävas en väldigt stor händelse, och absolut, det kan ju ske, va? Det skedde ju i pandemin, höll jag på att säga, men nej. Osannolikt, tror du i alla fall. Att det är osannolikt. Jag tror inte man drar tillbaka i länder och utdelning på grund av konjunkturen som sådan. Då ska det ske någon större grej. Ja, jag håller med. Jag tror inte det blir tillräckligt för bolagen i det här läget. Och man får alltid ta den här brasklappen, givet att det inte blir ytterst mycket värre då. Men de flesta krig brukar ju blåsa över ganska snabbt i de finansiella, på de finansiella marknaderna, och liksom debattera om Iran ska med eller om man ska eskalera kring dem eller inte. Jag tycker det jag ser nu, så håller jänkarna i alla fall på att föra en ganska bra balans där, att vi ser inga bevis, och de vill ju deeskalera situationen här, och det är det som behövs, att man inte springer amok och gör massa ännu mer och värre dumheter då. Sen är det ju fruktansvärt tragiskt det som har hänt här i Israel. Så att, och det kommer ju fylla nyhetsutrymmet ett tag till, men det känns ju som börsen redan har passerat det. Tyvärr. Hörrni, det var allt vi hann med idag faktiskt. Men tusen tack för att ni kom hit. Tackar. Och tack även till dig som tittar på EFN Marknad. Om du tycker om programmet, ge oss gärna en tumme upp, och glöm inte att följa vår kanal också på YouTube. Vi ses igen nästa gång. Ta hand om er. Hej då!